Hej och välkomna till provköket. Så här i spurten av valrörelsen så kommer Moderaternas Ulf Kristersson hit. Och det här är det sista intervju med partiledare vi kommer att göra och hinna med. De som vi inte har varit här har... Ja, det finns inte tid för dem helt enkelt. Det måste man ju respektera någonstans. Jag tycker det här ska bli fantastiskt roligt. Som vanligt när det kommer till det här så är jag ganska hård när det kommer till kommentarerna. Håll en trevlig och saklig ton. Då får de självklart vara kvar. Även om du inte håller med i hans eller Moderaternas åsikter. Men inga personangrepp, inga liksom, inte spygalla, inte bara massa partinamns, hashtags och sådana saker. Det här är del ett av vad jag skulle tro blir tre delar. Vi ska laga lite kinesisk mat eftersom att Ulf och hans fru Birgitta har bott ett antal år i Kina. Jag antar att vi kommer att komma tillbaka till det. Men ja, vi är ju redo här att dra igång, eller hur? Vi väntar bara på att gästen ska anlända och sen så kommer ni att se nästa klipp ifrån köket. Och så går det ur bild. Ulf Kristersson, välkommen till Uppsala. Tack så mycket. Du har pluggat här tidigare. Just precis. Jag pluggade här andra halvan av 80-talet, färdig 89. Vad var du då? Jag pluggade? Ja. Ekonomi. Ja. Jag är en helt vanlig, hederlig civilekonom. Ja, ja. Helt vanlig och vanlig. Men det är ju häftigt. Jag flyttade också till Uppsala för att plugga ekonomi. Mm. Mm. Vi behöver inte prata mer om det. Nej, nej, just det. Just redovisning är inte min bästa grej fortfarande. Nej, det är ganska många som kan inte göra det. Inte min bästa heller. Men det finns ju professionell hjälp. Jag pluggade med sociologerna på organisationsteorin. Så jag fick ju liksom, det var jag och massa palestinasjalar. Jättekul. Jätteroligt. Men du började din politiska bana lite när du pluggade. Ja, gymnasiet faktiskt snarare. Gymnasiet i Eskilstuna då liksom, ja, när man gick med i ungdomsförbundet och sådär. På den tiden när kampen mellan de goda och de onda stod mellan ja till betyg eller nej till betyg. Ja, okay. Och vi hade rätt redan då. Ja. Ja, och jag antar att det var pro-betyg. Jag var för-betyg, precis. Ja, men då var det verkligen muff mot, vad kan det ha varit, mot vänstern? Mot då? Vänstern, ungvänstern och mot SSU, precis. Mm. Där kommer jag ihåg, när jag pluggade så hade jag en tjej i klassen som är en av de smartaste människorna jag varit med om. Hon var SSU-are. Hennes pappa hade varit kommunalråd. Och det var så häftigt liksom, när hon argumenterade i politiska. Jag är fortfarande liksom impad. Sen kom Carl Bildt på besök. Mm. Och då skulle hon ställa någon fråga. Just. Och jag har aldrig sett någon bli så snyggt liksom, till intetgjord utan att förnedra. Han är ju en otrolig retoriker. Men du, vad tänkte jag på... Och sen då? Sen har du suttit i riksdagen i ett antal år. Ja, precis. Jag satt i riksdagen på 90-talet och sen så lämnade jag riksdagen sent 90-talet. Då tyckte jag faktiskt att jag hade gjort det jag skulle göra där. Jag var lite less på det, om man ska vara alldeles ärlig. Jag hade suttit nästan 10 år och tyckte att nu är det dags att göra någonting annat. Om man då har en vanlig civil utbildning så var det läge att göra någonting av den också. Och så hände det då liksom nu otroligt mycket i näringslivet. Så att jag gick ut och jobbade i en ganska stor IT-konsultfirma i några år. Men du, jag tänker ju, en av sakerna jag tycker är så fantastiskt med riksdagen är just de som har suttit så länge. Det måste ju vara en otrolig erfarenhet av hur arbetet där funkar. Kontra, ja, på gott liksom, och ont. Ja, ja. Mm. Det goda är att det är klart att de eller vi kan hur det funkar där. Men allt man kan i riksdagen kan ju också betyda att det är många saker man inte kan om vad som händer på andra ställen. Det är lite för många som stannar decennium efter decennium och som borde ha avbrott i varje fall, tycker jag. Mm. Och nu är det din första liksom valrörelse som ledare för Moderaterna. Mm. I den här rollen är det första gången. Precis. Hur känns det? Kul. Men också, det är klart, det är ju annorlunda än tidigare. Det är lite mer upptagen valrörelse, får man väl säga, än tidigare. Alltså, som partiledare är man ganska hårt uppbokad i en valrörelse. Mm, jag förstår. Men det ingår liksom i jobbet. Mm. Jag tycker det är ju fantastiskt att du kunde ta dig tid att komma hit, mitt under det här. Men jag tänker, vi ska ju laga lite mat. Yes. Kan du inte berätta, vad är det vi ska göra för någonting? Gongbao jiding. Gongbao, säger man. Ja, jag brukar säga att det är kinesisk pyttipanna. Sichuanrätt. Ja. Det är inte pyttipanna egentligen, men den har gamla anor. Och det är en kycklingbaserad rätt. Kyckling, jordnötter, sichuanpeppar, chili.
enkelt uttryckt, skitgod. Mm. Extremt gott tycker jag. Den har en lång och komplicerad historia som jag inte kan riktigt. Den var förbjuden under kulturrevolutionen för den ansågs liksom lite borgerlig matlagning. Så kan vi inte ha och då den. Då bytte den namn också till tärnad kyckling eller något sånt där. Men nu har den återgått till sitt ursprungliga namn. Så att, en klassisk Sichuanrätt verkligen. Alla som har rest i västra Kina. Jag tror att vi har lite Sichuanpeppar som vi kan kunna rota fram. Jag hade inte det, det var inte med i receptet innan. Men det är klart att du ska langa i lite sånt. Ja, den blir rätt mycket bättre om man har Sichuanpeppar. Du gillar Sichuanpeppar? Ja, det är fantastiskt. Alltså. Så, när man, det domnar lite grann på läpparna. Mm, alltså, det är en vanlig sak. Det är som med kaffe och många andra saker. Man måste öva några gånger innan man lär sig uppskatta det fullt ut. Ja, det var många som berättade för mig om mapo tofu. Mm. Som är en sån vegetarisk rätt med väldigt mycket Sichuanpeppar i. Som Sigrid Barani, som var Sveriges mästerkocket då, lagade till mig i tillfälle. Och då, jag fick nästan panikattack. För hela munnen domnade bort. Det var så mycket Sichuanpeppar i den. Och det började liksom rinna. Men vad häftigt. När åt du det här första gången? Vi var i Kina första gången 97. Jag och min hustru. Och vi var... blev helt fångade av många saker. Men inte minst av maten. Så vi var på en liten lokal hål i väggen. Längs Shangan, som är den stora avenyn som går fram till Himmelska fridens torg. Och där åt vi den. Någon hade rekommenderat att de hade det där så, och vi blev helt betagna. Alltså det är så vansinnigt gott om man gör den bra. Ja, en blandning mellan den kinesiska hettan och sen är den lite en sötma i den och så är den vacker också. Gud vad häftigt. Jag tänker så här, jag tar fram lite kyckling så ska du få skära upp. Ja. Jag assisterar dig lite här. Ja. Och då gör vi ju så här att när vi kör med kyckling då tar vi en egen skärbräda för det. För det är lite viktigt att hålla isär. Så gör vi så här. Och sen så ska du få lite kycklingfiléer. Men du, hur tycker du att liksom, det har förändrats i politiken sen du började? Jo, men det är klart, det förändras mycket. Det är väl inte så konstigt. Det är extremt mycket fler medier idag. Medier och YouTube-kanaler. Ja, visst. Ja, för ett antal år sedan hade det här varit en helt bizarr tanke att vi skulle stå här. Precis. Så att, det är en dramatisk förändring. Mycket på gott, tycker jag. Ingen kan dominera längre. Utan det finns också mycket lättare för människor som är speciellt intresserade av saker och ting att få veta just sitt. Men det är klart, det är också att det är färre som har en gemensam bild av hur allting är. Så är det. Tycker du att liksom, debattklimatet har blivit annorlunda? Mm. Rätt mycket hårdare tycker jag. Det tycker jag. Jag tycker att det finns en slags fränhet som jag inte... Det skylls alltid på sociala medier. Liksom, att det är den här kommentarfälten. Liksom, det lär du säkert det också ibland. Mm. Liksom, men det är någonting som går in också i det vanliga politiska samtalet. Att det är polariserat och man hatar och älskar. Jag har inget emot att det är heta känslor. Ibland kan jag tycka att det blir ett otroligt hårt klimat. Ständiga missförstånd, avsiktliga missförstånd och sånt där. Jag kan ibland sakna det lite mer. Ett samtal där man faktiskt kan agree to disagree. Mm. Jag är ju dryga 40 år. Mm. Och jag kan ju tycka att så länge som jag har varit... Jag ska ta och stänga igen här, slipper vi få massa trafik in. Men så länge som jag kan komma ihåg det, så när man har debatterat... Då har det ändå funnits en sån här, jag hör vad du säger nu, men, och jag antar att det du menar är det här. Ja, precis, det stämmer. Mm. Men idag är det som att någon säger, jag gillar inte persilja. Jaha, så du är en sån där dillälskare. Mm. Nej, men jag sa bara att jag gillar inte persilja. Och då, som vanlig väljare, så blir det lite stressande där, för att man känner att kan man inte fokusera på vad folk vill uppnå istället för den här problematiseringen av motståndarsidan. Mm. Nej, det är sant. Och så skapar det också ett klimat i politiken där alla blir så försiktiga. Man säger ingenting som någon kan missförstå ens med avsikt. Och det är klart att det blir ju ganska torftigt klimat av detta. Liksom. Så att, och det vet man ju bara. Du vet du ska få... det här är en kniv som jag... Det ser massa ut. Så du kan skära upp kycklingen så det blir bra. Jag ska gå och hämta en liten skål till dig. Jag tänker att du ska förlägga... För den där ska vi marinera lite. Mm. Fascinerande. Men... När du kommer in så här i en valrörelse, vad är det du vill trycka på? Vad är det man vill få fram för någonting? Hur lockar man väljare? Jag tror inte det finns några knep för det. Utan alltså det man kan göra det, man kan i grund och botten försöka beskriva vad man själv tycker och tänker. Ofta börjar man med något problem, något man tycker är dåligt. Jag menar, ta 320 gängskjutningar förra året, 28 döda hittills. Det tycker jag är dåligt. Mm, ja. Objektivt sett dåligt. Mm. Det kan de flesta hålla med. Jag tror att det inte är så många som säger emot. Precis. Och då handlar det om, okay, vad
Vad beror det på? Mm. Vad kan vi göra åt det? Hur ska det vägas mot andra saker? Alltså, att ta upp sånt som jag tycker är problematiskt. Men också, om man ska vara ärlig, ta upp sånt som man tycker är bra. Ibland tenderar man i politiken bara att prata om eländes, elände, elände. Framförallt har vi ofta en sån här dålig... Regeringen säger att om ni bara visste hur bra allting går egentligen. Och så säger oppositionen allt går åt skogen. Och så nästa gång så har man bytt roller och då tycker man precis tvärtom. Det där är ju trams naturligtvis. Jag tycker man ska försöka säga det här gillar jag med Sverige, det här tycker jag är bra. Men det här är dåligt, det här måste vi göra någonting åt. Och sen vara ganska ärlig och uppriktig i båda beskrivningarna, tycker jag. Det är ju... Du ska få göra någonting väldigt omanligt. Du ska få lyckas prata och skära samtidigt. Ja, herregud. Ja, jag vet. Kan man kunna gå och tugga tuggummi samtidigt? Ja, precis. Ja. Jo, men vi heter det... Ja, men för det där kan ju vara lite frustrerande. Jag fattade poängen, jag fattade piken. Ja, fast den var fin. Börja skära någon gång. Precis. Nej, men för det där kan man ju tycka att vissa... Vi har ju varit väldigt mycket prat om att så här, rent statistiskt så går ju Sverige fantastiskt bra. Yes. Vi har ett näringsliv som går bra. Vi ser minskad arbetslöshet i många fall. Och i vissa fall kanske liksom inte så mycket minskad arbetslöshet. Mm. Men problemet blir ju också att många gånger så väljer man att... Jag vet inte, jag kan uppleva att man många gånger har valt att liksom ignorera det som medborgarna upplever är problemet. Jo, men lite så är det väl. Att det finns en... Det finns en... Alltså bara för att siffrorna säger en sak. Okej, vi har högkonjunktur, det går som tåget. Fair enough, jättebra. Det betyder ju inte att allting är bra. För det, man kan ju ha jobb och veta att ens företag går som det ska. Men ändå vara orolig för hur går det för grannbarnen? Hur går det för om man bor... Jag var nere i Frölunda i Göteborg här om veckan. De allra flesta som bor där, de är inte utsatta för bilbränder och skjutningar. De har jobb och kanske har det ganska bra. Men det är klart som sjutton att de är oroliga ändå. Det är väl bra att man är... Tänk om alla människor bara säger, jag har det bra och därför struntar jag i alla andra. Ja visst, det är ju en fantastisk fin egenskap. Så funkar inte svenska. Jag tror svenskar är ju empatiska. Ja, jag tycker det är en bra egenskap. Man bryr sig om, man har ansvar för sina egna barn, men man bryr sig också om andras ungar. Och om det brinner i grannungarnas område, då blir man bekymrad. Mm. Och det tycker jag, det ska man bli. Och sen har man ju ett ansvar, tycker jag, att inte bara måla fan på väggen. Att inte bara säga liksom, att det enda vi ser i Sverige är bilbränder. Mm. Jag hade en sån här kosmisk häromdagen. Jag var intervjuad av Financial Times. Och jag tillhör inte den sortens politiker som säger en sak i Sverige och en annan sak utomlands. Nej. Det funkar liksom ändå inte, va? Så jag sa precis samma sak där. Och då får jag en sån här helt underbar kritik. Ja, du förtalar Sverige när du pratar om... Vad ska utländska investerare säga om du säger att det bränns bilar? Mm. Inte så här, skulle jag säga att det inte bränns bilar? Nej. Men alltså, kom igen. Sånt där tycker jag är bara ett trams. Det har varit ganska mycket liv om det där. Ja, det blev det. Ja. Och det tycker jag säger någonting om intelligensnivån ibland i en vanlig valrörelse. Ja, men det handlar ju om att kunna försöka dra egen vinning av andras fiktiva misstag. Lite så. Men du, vad ska man göra då? Om vi förhåller oss till den biten så kan vi klara av det. För den kommer ju förr eller senare upp. Det finns olika traditioner. Antingen har man... Jag gör en ganska fin massa, alltså ganska små kuber. En del tycker att det ska vara riktigt maffiga bitar också. Ja. De här krymper också lite grann sen. Så. Ja. Måste du vet. Ja, men det är ju, jag säger ingenting. Jag kommer att rota lite i lådan här bakom. Men vi pratar på under tiden. För att jag ger mig tusan på att det finns nämligen det mesta i det här stället. Men du, om vi återvänder till en sån sak som bilbränder och problematiken. Alltså, vi har ju... Det här är ju helt fantastiskt. Men vi har ju... aldrig tidigare stått inför en sån situation som vi gör nu när det kommer till de bitarna. Jag menar, jag är uppväxt i... Kommer du ihåg filmen Sökarna? Ja, visst. Absolut. Jag växte upp i Sala. Ja. Där fanns ett väldigt harmlöst gäng som namngav sig själva efter figurerna i Sökarna. Du förstår ju hur farliga de var. Ja, jag förstår det. Ja. Idag är situationen lite annorlunda. Ja. Ja, och vi hör mycket om liksom en poliskår som kanske inte har det... Ja, vad ska man säga? Det finns ju vissa utmaningar med dem. Vad har vi för konkreta förslag kring det här? Först tycker jag man ska... Det finns ju antagligen väldigt många olika komplexa orsaker. Varför börjar ungdomar bränna bilar? Varför blir de rekryterade av gängkriminella och allt sånt där? Ja. Och det där tycker jag, som Tony Blair sa för länge sedan, man ska vara tough on crime, men också tough on causes to crime. Så tuff på orsakerna. Mm. Men man kan liksom inte börja med att lägga huvudet på sned och säga nu måste vi förstå att människor är sysslolösa och inte har något annat att göra än att bränna bilar. Utan det måste börja med att ta stopp. Vi förhandlar inte om detta. Nej. Först slutar vi bränna bilar. Ja. Först slutar vi bete oss som ligister i olika förorter. Och sen diskuterar vi vad kan vi göra för att
skolan ska bli bättre så man får en bättre chans att få ett jobb eller liksom, hur ska fritidsgården vara öppen för alla och sådär. Ja, för har du tråkigt så är det lättare att du väljer att hitta på fanstyg liksom. Så är det, men ja. Så, återigen va? Men det kan liksom inte vara en förhandlingsfråga. Vi kan inte ha ett läge där det skjuts människor varje vecka och där det är skjutningar varje dag. Nej, det blir en utpressning mot samhället. Det blir en utpressning mot samhället. Ja. Och jag är riktigt rädd för att när det här sättet liksom sprider sig, dels är det en massa människor som bor i områdena som verkligen tappar tilltron. Nu är jag färdig med de här skurna. Ja, men lysande. Ja. Då slänger vi det här i den lådan för plast. Jag får självklart. Alltid skit att jag inte ja, men nu ligger det träpinnor där också. Det syns inte. Ja, vi sopsorterar inte rått, vad jag lovar. Och sen ska vi ha på lite lite vin här på den. Ja, precis. Här är lite sake. Ja. Och så vill du ha lite majsena. Precis. Löser du upp den först eller? Det tycker jag va. Ja, jag tror det. Ja, den blir så klumpar sig som ja, precis. Jag vet inte vilka mängder riktigt. Det har varit länge sedan jag gjorde det här. Ja, men jag har en liten fusklapp här där det står 3 matskedar majsena och 6 matskedar risvin. Ja, 6 matskedar. Jag tar fram en liten sån här till dig som du kan röra i. Nej, men det ena är ju de som bor i områdena som vi verkligen tappar tilltron på att det är någon som har koll överhuvudtaget. Det andra är ju alla andra människor som bara liksom har en upplevelse av att liksom, vem är det som styr i samhället? Har vi kontroll över den grova brottsligheten? Mm. Om man då dessutom har egna erfarenheter, kanske inte av skjutningar som de flesta inte har, men av stulna båtmotorer, villainbrott och sånt där, då är det många som blir väldigt bekymrade och tycker att samhällskontraktet är lite grann i fara. Det är det jag är mest bekymrad över. Är det lätt att det blir en spiral där? Det tror jag. Och sämre upplevd säkerhet. Och framförallt om man är i samhället som Sverige, som har liksom ett högtillitssamhälle där man ändå i grund och botten litar på myndigheter, litar på att polisen kan sin uppgift. Häll i ett par i den där så löser vi där. Okej. Okay. Ja, för det är ju en sån fantastisk grej. Jag menar, jag pratade med någon från Skatteverket förut som berättade liksom att vi i Sverige är ju bäst i världen på att betala den skatt som vi ska. Mm. Men många gånger så lyfter man fram då liksom att det finns folk som fuskar med skatten. Men gemene man är vansinnigt duktig på att liksom betala skatt. Mm. Och vi i Sverige är ju... Jag träffade några tyskar för ett tag sedan och de upplever i Sverige fortfarande som paradiset på jorden. Och det är så härligt. Och så diskuterar vi liksom varför. Mm. Jämfört med många andra länder så har vi ju liksom otroligt bra. Mm. Verkligen. Jag tycker också att då ska man liksom förstå det och se värdet av att det är på det sättet. Och inte tro att det förblir så automatiskt. Jag tycker det här tillitssamhället, där vi litar på att myndigheterna inte missbrukar sin makt. Där vi litar på våra medmänniskor. Vi gör affärer med människor som vi inte känner. Alltså vi litar på våra grannar. Allt det där är otroligt värdefullt tycker jag. Väldigt värdefullt och det ska vi slå vakt om. Och det kräver ett mått av... Det kräver till exempel att staten visar att vi har koll på liksom, den grova brottsligheten. Den kan inte utmana vårt system. Det tycker jag är en viktig sak. Ja, det är en bra grund. Du får äran att röra om. Det där. Du löser den direkt i den här alltså? Ja. Inte i vatten? Nej, nej jag tycker inte det. Det kanske funkar bra. Tänk om det inte funkar. Nej, det går säkert jättebra. Majsena är ju lite häftigt just hur det blir så hårt. Ja. Och sen blir det liksom, så löser det sig. Men om vi tittar vidare då. Nu pratar man ju mycket om liksom påverkansoperationer under valet. Mm. Det är ganska lätt att se att det dyker upp både från höger och från vänster. Liksom, men sådana som, men bara igår var det väl en ganska intressant inlägg av en känd ledarskribent om just de påverkansoperationer runt själva vallokalen. Mm. Det här är någonting som vi har varit... Liksom, Vi medborgare är tagna på sängen. Myndigheterna säger jag inte är det. För man hör man ju från MSB och liknande så förstår man att det finns en beredskap som är ganska god. Men vi har ju aldrig någonsin varit utsatta för någonting liknande. Nej. Och där har ju både amerikanska valet och Brexit-omröstningen och tyska och franska valen har ju ändå liksom satt det på näthinnan. Ja, händer det där kan det hända här. Nu är det ingen som tror att Sverige kanske är ett omedelbart mål för detta. Men det blir också vad det handlar om. Skulle det svenska valet så handla om NATO-medlemskap, då skulle det banne mig hända grejer. Ja. Alltså, jag tycker det är riktigt obehagligt det där. Att den här, vi hade liksom, många som hade en tro att efter murens fall och Sovjetunionens sönderfall så skulle det liksom bli en mycket mer fredlig granne. Det var ju det under lång tid. Det fanns det under en tid, precis. Så där nu tror jag den upplöst. Jag har alltid sagt att man kan inte helt lita på den ryska björnen. Du behöver inte kommentera det. Men de har ju också en... Jag slår på den, va? Ja. Där, rent historiskt, det är ju intressant liksom att titta på historien. Men de har ju många gånger blivit lite svikna av omvärlden, va? Genom historien, när de har tyckt att de har gjort bra dealar. Ja, och nu ska man väl som vara ärlig och säga att vad som händer i Ryssland är en sak. Jag som sagt, jag gillar verkligen Kina, men det som händer i den kinesiska, ska jag säga, makt
alltså deras geopolitiska ambitioner som också, det handlar inte bara om mat i Kina, det handlar också om politik. Mm. Och lika förtjust som jag är i det kinesiska samhället, lika kritisk är till den kinesiska staten och regimen. Och så ser vi vad som händer i Europa nu med britterna som lämnar och länder som Polen, Ungern, Rumänien som har väldigt mycket nationalistiska strömningar. Så jag tycker att det finns en lite orolig omvärld mitt i allt detta som också går bra samtidigt. Vad skulle du se som den svenska vägen framåt i det här då? Tror du på ett starkare EU? Lyckas man säga, samla sig igen trots britternas uttåg? Ja, men det hoppas jag verkligen. Ett land som till 75% är beroende av handel med EUs inre marknad. Det är en extremt dålig idé att ens leka med tanken att gå ut ur EU. Alltså, jag kan bli så provocerad. Nu är det här ingen stor debatt i Sverige, liksom, men för ingen tar det på allvar. Men alltså, det finns alltså två partier som på allvar vill lämna EU. 75% av allt vi säljer vi till EUs inre marknad. Jag tycker bara vidden av detta är liksom... Men sen tyvärr också, jag tycker att vi har ett ansvar för att själva lösa våra problem här hemma. Men vi ska förbli ett internationellt, öppet, orienterat land. Vi är ett litet land med stora företag. Jag brukar säga att Sverige behöver världen mer än världen behöver Sverige. Ja, jo. Mm. Sån hybris har vi inte fått än, så att vi... Det är nog klokt. Ja. Mm. Du vet, nu ska jag ligga och marinera en stund. Precis. Det här ska bli superspännande. Mm. Jag tar bort det här. Yes. Och sen så tar vi väl och börjar skära upp lite grönsaker. Men när vi pratar handel, då pratar vi näringsliv. Yes. Vad är grundpelarna i din syn på liksom det svenska näringslivet? Det ena är att vi är så bortskämda. Vi har haft ett antal av världens allra största företag under många år. Det lär finnas 23 företag bland världens 500 största internationella företag. 23 av dem har huvudkontor i Sverige. Mm. 23 av globalt 500. 20 av de här 23 grundades mellan 1853 och 1953. Mm. Det antyder någonting. Liksom, dels hur framgångsrika vi var under en mycket lång tid. Industrialiseringen och sen liksom tiden efter andra världskriget. Men det antyder ju också att det är rätt gamla företag. Mm. Intel brukar beskrivas som ett gammalt amerikanskt företag, grundat 68 eller 69. Så att liksom, det är ingenting. Och nu när Spotify noteras på New York-börsen istället för Stockholm, så det finns säkert skäl för det, jag ska inte moralisera, men jag tycker bara det är en sån liten signal. Alltså, vi skulle vilja att de här som hela startup-scenen i Sverige, också om de växer i Sverige, hittar talanger, hittar kompetens i Sverige och blir stora i Sverige. Skulle jag vilja. Jag är ju småföretagare. Ja. För mig är småföretag... Du har inga planer på New York-börsen exakt nu. Om jag hade det, skulle jag kunna berätta. Inte säga. Nej, precis. Du vet, vi ska skära upp lite ingefära, lite vitlök. Ja. Vi ska ha lite chili, och lite vårlökar och lite röda paprikor. Mm. Yes. Här har jag tagit med lite vårlök från trädgårdslandet. Trevligt. Det kändes så himla rätt på något vis. Så här kan jag skölja av. Mm. Och så ska vi lägga det här kan vi lägga in en liten skål. För sen ska vi steka här. Vill du ha det separerat innan vi lägger det i... Ja, alltså... Jag har ju allt här inne. Mm. Jag har ju allt till köksutrustning som man kan tänka sig. Ja, jag har ingen wok. Alltså, vi kör med en hederlig svensk stekpanna istället. Ja, jag tycker det. Det är så genant just det. Men du kanske har olja i alla fall. Eller bara smör. Nej, ja, precis. Man skulle kunna tro. Ja, vi kör olja. Men vi börjar skära upp lite där. Så ska jag ta fram lite så vi kan lägga upp det på några brickor. Vad tänkte jag på? Så, det var del 1 av mitt möte med Ulf Kristersson. Del 2 kommer imorgon faktiskt redan. Hörrni, tyckte ni det var kul, tryck gärna på like. Tänk på att hålla en trevlig ton i kommentarerna. Och om ni inte redan prenumererar så gör det.